Nej, men håll i henne. Och så försöker jag försöka ta bort den. Här har jag handtag. Ska jag försöka. Hej. Välkommen till kanalen. Ja. Ni kanske ser vad som jag tänker göra. Vi har ju... Jag har ju tjatat om den här lastan hur länge som helst. Och jag tänkte, till veckan blir det ju god väder. Tänkte att då kanske man kan börja på lite spott på kvällar och sådär. Men man kan ju ändå börja och förbereda. Får man se hur långt man hinner. Det är ju som ganska spännande ändå. Kan man ju undra varför man inte tar traktorn och drar ett drag här, men det är lättare att skotta med för hand ibland. Ja, jag behöver inte skotta så mycket just nu. Det var de här jag ville åt. De här grejerna. Men kanske inte just den då. Den här. Det kommer lite snö ändå. Inte som i fjol, men här har vi dem. Fästena till traktorn. Och de ska ju förhoppningsvis passa då. Om ni tittar. Så det går att sätta dem där de ska vara. Men det är några hål som måste göras. Och det, då ska jag visa er en som jag fick från Vevor faktiskt. Som blir alldeles perfekt till det här. Men jag bär bort den här först till traktorn. Oj. Ja. Ja, men det är det där fästet som ska dit. Och då ska det ju förhoppningsvis kunna passa. När jag tittar så här så ser det ju inte ut så. Men det är ju... Jag måste skruva bort den här. Och för att det här ska passa. De här, det här fästet. Så ser ni de här hålen. En, två. Men på mitt, min traktor så är det två hål där. Om vi har tittat rätt. De här rackarna. Kan ju vara så att det passar. Jag har inte mätt faktiskt. Nu när jag står och tittar så kanske det kanske kommer passa. Och då för att göra de där hålen så har ju Vevor skickat mig en sån här magnetisk borr. Men titta här. Den här rackan. Kanske har den så. Eller också gör vi så här. Den är ju på... 1450 watt, 850 varv per minut kan man borra med. Och själva magnetfoten håller 12 500 newton. Så att han nyper fast riktigt rejält. Som ni ser. Nu är det lite snö och is här. Men den sitter ju. Det är lite fukt där nu, men... Den går ju faktiskt att rycka bort så. Men det inte var rent. Jag ska se. Där sitter den. Riktigt rejält.
Ja, brumma till ganska bra. Ja, i alla fall, den här ska jag använda för att göra de här hålen som är här då, i tanken. Men så det är ju perfekt att de har skickat den här. Ja. Låter lite högt kanske, men vad fan, det är ju... Den här rycker man inte loss, inte. Så det är bra. Perfekt. I det här paketet så följde du med lite borrar också. Nämligen 10 stycken. Olika dimensioner. Och när jag säger 10 så menar jag 12 naturligtvis. Eller gör jag inte det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och säger jag 12 så är det naturligtvis 11. 11 borrar. Jag har liksom inte kollat på de här grejerna så jäkla mycket. Lite spännband som man kan spänna fast den om det inte skulle hålla magneten. Så lite säkerhetsgrej. Sen var det... borrschock och lite andra grejer, lite nycklar och sånt där. En liten stans, ser ut som det är en liten stans här också. Spännande att få med första gången när man öppnar någonting. Ja, hur den är så är det så här att jag vill ju inte borra i den där det första jag gör. Utan jag var tänkt att göra ett hål i skopan först. Så får jag prova svetsen som jag också fick från Vevor. Träna lite på det. Jag har blivit lite bättre. Jag har svetsat lite grann sen jag var på festerna på dörren där. Men det var inte så imponerande, men nu går det faktiskt ganska bra att svetsa. Ja, skitsamma jävla påsen. Här ser ni, en liten stans. Känns ganska high quality faktiskt. Och så sjuk. Sjuknyckel har vi med. Sen har vi någonting här. Vet inte riktigt vad det är, men det ger sig väl som man säger. Ja. Men för att borra i skopan... Jo, vad fan, det var ju med en sån här också. För smörjolja. Som man sätter här. Hållar några grejer. Så det ska vi väl kanske använda när vi ska borra i det här. Det är perfekt. Och då har ju den en avstängning också. Så att man lätt kan plocka bort den. Och det ska vi väl fylla på och ha lite olja i. Nu har jag ingen skärolja hemma, men någonting ska vi kunna ta. Ja, så där. Ja, jag har fyllt på lite olja. Nu har det inte skärolja som jag sa förut, utan det har varit något annat. Jag tänker att det lär väl förhoppningsvis funka vilket som. Ja. Vad ska vi ta för borr då? Det har ju som ingen större betydelse. Och se här så finns de ju i ganska bra dimensioner. Så här ser borren ut. Känns ganska vass faktiskt. Sen här är den ju förberedd så den ska bli centrerad i själva... i borren. Jäklar vad kallt det var om fingrarna. När man fick olja på dem. Jag tror jag sätter på med handsken. Man kan ju stoppa in fingrar och känna här. Om de är ute. Den ska ut lite till. Nu ska det gå.
stoppa in den. Så där. Ska vi se om den är någorlunda centrerad då. Såg så ut. Man kan inte starta borren om man inte aktiverar magneten. Det kan vara bra att veta sen om man tror det är fel. Vi får se om det kommer någon olja då. Det rinner ju på i alla fall. Gör det. Mm. Då får det rinna på där tills så det kommer ut lite grann på skärorna. Jättevass. Hur ska du hålla då? Nej, men då, håll i den och så försöker jag försöka ta bort den. Här har jag handtag. Ska jag försöka. Du kan nästan hänga igen. Ja. Sitter den tycker du? Jättemycket. Det är väl rammer om man lossnar. Ja. Ja du, det är hela vikten. Ja. Fast du är lätt. Du säger ju inte vad vikten är. Nej men det är ganska. Han sitter alltså. Jättehårt. Ja. Alltså det är tummen upp på den då. Tummen upp för fästet. Ja. Bra. Ska man ha sådär? Ja. Alltså när du borrar in då? Ja, om jag skulle ha haft ett hål där nu så har jag. Så att jag ska ta det på skopan här nu då. Men det värmer lite grann här på vårt isfrosten som är. Jag vill ha torrt och fint. Jag måste ju få en ärlig chans. Så då. På med magneten här då. För att se om den sitter nu. Ja då. Sitter bättre. Gör den. Och då tänkte jag att man gör ett litet hål här då. Här kan jag inte göra någonting. Får jag svetsa där sen. Så det blir skoj att få göra det också då. Sen man kan ju köra ganska långt. Ja, vi kör ett hål får vi se. Nu finns ju den här lite i olika modeller så att man kan ju välja att inte ta med borrarna och det här. Men jag fick med borrar så det var bra. Ja, då kör vi ett hål. Gick det sådär va? Det är för att den inte sitter riktigt bra. Hål fick vi. Det har varit ett riktigt, riktigt bra hål. Men det var det här som var kvar. Vart tog resten vägen? Det vet du fasiken. Är det det som ligger här? Åt han upp allting verkligen?
Vi får skotta bort lite snöfliser sen. Kanske ni kan se om det finns något där i. Ja, det har varit ju ett hål där, helt klart. Kanske inte riktigt. Jag var lite snabb på det först. Och tryckte på lite för hårt. Så att det var ju därför den inte funkade som den skulle i första läget. Men ja, där är den ju. Ha! Där var plötten. Den satt fast i magneten på baksidan. Ha, vad bra. Den här ska jag svetsa tillbaka. På något vis sen. Det tar jag inte idag. Men det blir ett bra. Ja, men det var ju bra. Ser ni hur stark magneten är också? Perfekt. Ja, vad säger man om den här då? Jo, men den funkar väl riktigt bra. Även borrarna måste man väl säga var. Ja, de gjorde ju vad de skulle göra. Kändes ju vass och så där också. Sen finns det väl naturligtvis värre borrar, men de är väl dyrare de. Oj. Magnetic drill. Jag tror den går på 2,5-3,000 någonstans. Så att det är väl inte så farligt. Den här brukar väl vara ganska dyra. Ja, men nästa gång jag nämner ordet lastare, då byts den. Det kan jag lova er. Och via vårt magnetborr finns ju en länk och rabattkod i beskrivningen. Så är det någon som vill ha en sån här, så finns det där. Naturligtvis har de ju andra grejer. Vi har ju svetsar och de har ju allting. Svetsen funkar ju riktigt bra. Den funkar bra. Men ja, tack för att ni tittar på den här videon. Och som sagt var, det är det vanliga. Gilla, kommentera och prenumerera. För då missar ni definitivt inte lastarbytet. Det är ju inte, alltså jag gör ju en höna av en fjäder. Känns det som med det här. Det är ju bara, den sitter ju inte i så många jävla eller skruvar. Så att, men det är tunga grejer och så där. Så man måste ju tänka på vart ska man ställa det här. Det här fästena är borta på den här till exempel. Så jag måste hänga upp den på något vis. Men ja, det får vi se nästa gång jag nämner lastare. Jag säger så för att det blir någon film innan också. Men nu, det är nära. Nu är det nära. Ja, men vi syns, så packar jag ihop det här. Nackdelen var väl att det inte kom en liten låda med de här grejerna. Oj. Så det måste man skaffa på sidan om. Men det finns säkert på Vevor. Ja, vi hörs. Eller, vi syns. Varje dag, varje kväll. GT Highfly Media. Där det alltid går väl. Med Vevors produkter. Vi kör utan stopp. Thomas visar allt. Från botten till topp.